Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi hugga in i den här lilla busen. Det här är Sephoras egna adventskalender. Hur gullig. Alltså jag tycker verkligen att den är super söt. Det här är alltså Sephoras egna, alltså Sephora Collections egna adventskalender. Eventuellt kommer de släppa någonting mer, de brukar köra som ett litet favorite set också. Om det är så kommer vi öppna den också. Men det här är alltså deras 449 eller 445 kalender. Den här har av tidigare erfarenhet sugit de tidigare åren. Jag har inte sett någonting om den i år, så jag kan inte svara på vad den kommer vara i år. Men givetvis vill jag öppna den för er. Jag hoppas att ni är taggade på det. Jag kommer inte, vad jag tror, ha en reklamlänk till den här, för jag har inga reklamlänkar till Sephora. Så för att stötta mig så att jag kan fortsätta öppna fler adventskalendrar och framförallt fortsätta med det här under, alltså så att jag verkligen öppnar alla som ni vill se, prenumerera och lämna kommentar på den här och alla mina andra kalendervideor. Dela dem, gör allting för att andra människor ska se dem. Då blir det värt för mig och jag kommer fortsätta öppna kalendrar ända tills jag känner att det inte längre går runt. Vanligtvis så brukar kalendrarna nästan i alla fall alltid betala sig själva genom reklamlänkar, och jag har tyvärr ingen reklamlänk till den här, så ni får stötta mig på annat vis. Men jag ville öppna den, jag tyckte också att den var så himla söt. Så att ja, jag tänkte helt enkelt att vi skulle öppna den idag. Hoppas ni taggade. Prenumerera direkt, nu kör vi igång. Det här blir också svårt att visa er. Jag ska scouta lite. Är det på utsidan med den? Nej. Man öppnar den liksom från så här. Så jag ska se här om jag scootar over lite, så att ni får se, får försöka flytta den lite as we go. Lucka nummer ett är någonstans. Jag ser den inte, jag ser den inte. Och jag ser den fortfarande inte, där är nummer två. Här är nummer ett. Lucka nummer, det där gick inte heller. Det här är nackdelen med såna här kalendrar, ni får se dem lite, nej ni ser inte alls. I lucka nummer ett så är det en full size produkt ifrån Sephora Collection. Och det här är deras Lip Stories i färgen Wee, nummer tre. Wow, jävlar vilken snygg färg. De här är ju väldigt populära, de var väldigt populära när de släpptes. Alla säger att de här är väldigt bra. Så jag är taggad, jag har aldrig testat några från de här Lip Stories innan. Jag har testat läppstift från Sephora Collection, men inte just den här. Så taggad, så nummer tre, oui, heter det. Alltså, ja, på franska. Det var nummer två, eller det var nummer ett, nu tar vi nummer två, den är här uppe. Nu ska vi se. Där i är det en liten bad bomb, eller fizzer kanske. Det är en pillow battle. Fizzing star. En badbomb, luktar skit, och fy satan. Den får min systerdotter för att jag har inget badkar. Lucka nummer tre. Jag är lite trött om ni undrar varför jag är som en crack baby, för att jag har varit på jobbet hela dagen. Men jag ville få upp dem här så att ni får en trevlig fredagskväll. Nästa är Express Eye Makeup Remover Wipe. Det här är sånt här som man får gratis i alla köp man någonsin gör på Sephora typ. Men nonetheless så är det inte en dyr kalender. Och de är riktigt nice och är lätt att ha med sig när man flyger och donar och åker iväg någonstans och sådär. Inte för att jag gör det så mycket. Jag gillar att vara hemma. Nummer fyra. Där i har vi en mask. En pineapple nose mask. Och är det någonstans där jag är smutsig i huden så är det min näsa. Och där är alltså Pore Perfecting and Smoothing. Kommer 100% att använda. Sheetmaskarna ifrån Sephora är några av mina favoriter. Och jag kan tänka mig att nosemaskarna också är skitbra. Så den kommer jag absolut att ha kvar och testa. Skoj! Fyra var det. Femman har vi här borta på vingen. Nu ska vi se. Där i har vi någon typ av sample. Let's have fun. Dusch. Melting shower jelly. Okej, jag vill öppna den typ nu för att jag vill lukta hur den känns. Men jag får återkomma i en kommande empties. Jag får ju duscha med den och så slänger min empties och pratar om den där. Jag vill känna hur det doftar. Men den är röd så jag tänker att den kommer vara söt och fruktig. Just the way I like it. Det var alltså nummer fem. Nu ska vi ha nummer sex. Där är det. Till allas stora surprise. En röd läppprodukt, om jag bara får ut den.
Det är en läpppenna. Aj, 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 mina stackars naglar. Fattar ni hur ont det gör att slå i, nu la jag något på marken, slå i saker med naglarna. De har lite utväxt med, så det är ännu värre. Här är alltså en Sephora Collection Lip Liner To Go, mini alltså, röd. Jag har väl 100 röda läpppennor, men det har ju inte alla, utan det är ju jag. Och kul, tycker jag. Lip Linersen ifrån Sephora Collection är nice. Nu ska vi leta efter Seven. Här borta har vi Seven på vingen, som ni inte ser nu. Sorry. Det är såna här små scrunchies, kan jag säga. Såna här liten hårtofs som jag fått i flera kalendrar sedan tidigare. Det här är dock bara en i bland annat Kicks, som kostar ungefär lika mycket, så fick jag två. Snål Sephora. Snål jobbar! Men kul nonetheless. Det är sånt där som man ändå använder liksom. Här nere på botten så är nummer 8. Och där i så är det... Fick vi inte precis såna här? Skojar ni eller? Det här är inte okej. Sephora Express Eye Makeup Remover Wipe. Men skojar ni eller? Det här måste ju blivit fel. Jag fick alltså samma i lucka 3 och lucka 8. Inte det jävligt tråkigt eller? Är det inte exakt samma? Express Eye Makeup Remover Wipe. Express Eye Makeup Remover. Inte okej. Okay. Jag vill för fan inte öppna två luckor med 5 dagar emellan. Det där måste ha blivit fel. Jag ska skicka ett argt mail sen. Det där är inte okej. Okay. 9. Den har jag också här på vingen. Där i är det en ögonskugga från Sephora Collection givetvis. Och det är en shimmer i färgen nacré. Ingen aning, det är inte som man uttalar det. En väldigt, väldigt ljus champagne tror jag. En väldigt, väldigt ljus champagne. Perfekt för inner corner. Jag kan säkert använda den här som en highlight också. Jag kan tänka mig att det är en sjukt fin highlight om man är blek som jag är. Gud, jag fick avsmak av de där express wipesen alltså. Nummer 10. Den har jag här ute. Alltså, den är dock fett söt. Med de här små pingvinerna och det. Det får man ju ge den verkligen. Nummer 10 så är det en sån här bath fizzing star igen. Den här luktade bättre. Den luktade jättegott. Men min 5-åriga systerdotter kommer bli en mycket badat barn. Nu är det lucka nummer 11. 14, 16, 19, 11. Kajalpenna röstar jag på. De är inte så. Sephora Collection Eye Pencil To Go. Det här är så jävla standard. Svart kajalpenna i alla kalendrar. Det är liksom så här. Why? Why? Kunde jag inte fått en brun i någon? Jag behöver en brun. Jag blir så ledsen. 11 var det. 12. Det är liten, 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 liten. Super liten. Super, super liten. Oh my god! Okej, nu är det allt värt. Ni ska snart få se, jag ska bara få ut den här från. Jag tar tillbaka allt. Det här gjorde hela kalendern. Men gud, släpp då! Oj, vad arg jag är. Kolla! Det är en pin med den söta lilla pingvinen. Kolla, har ni sett något sötare hela era liv? Nej, kanske min hund då. Men wow. Cute! Jag ska ha den på mig varje dag i mitt liv. I alla fall till december. Lucka nummer 13 är nail, alltså som man tar bort nagellack med. Sådana här express wipes, skoj. 14. Den såg jag ju någonstans, här nere var den. Och lilla vingen igen. Där är en sån här duschjelly igen, en rosa. Kan inte känna doften på den heller. Jag får ju typ spara de här kanske till... Jag kanske testar den bara för att se hur de känns. Sen tror jag att jag kanske sparar, för jag tänker att det kanske kommer en till sån här. För det verkar ju inte ha så stort, liksom så. Och se hur de känns. Det kanske är något as nice. Men annars är det ju nice att ha sånt där med sig när man åker någonstans. Så man slipper ha med sig typ fulla duschgrejer. Lucka nummer 15 är en mask av något slag tror jag. En lipmask i... en Shea lipmask. Jag älskar ju Shea. Så himla nice. Där kommer ni absolut att få se mig använda, antagligen i en Instagram tutorial.
som jag gillar att göra på min Instagram. Lucka nummer 16. Oj då, nu rev jag sönder här. 19 och 16 är det här för att jag råkade ta sönder kalendern. I 16 så är det en liten jävla nagelfil, så jävla standard. Och i 19 så är det en nose strip. Gud vad Sephora tycker att vi har smutsiga näsor. Det här är Sephoras charcoal nose strip. Det här är ju såna här som man sliter av. Alltså det är inte min grej. Det tror jag skadar huden mer än vad det gör nytta. Men fair enough. Det var alltså 19 men 16. Så vi ska öppna 17 och 18 nu då. Så får vi komma ihåg att det är ett hopp där. Det har jag glömt till dess kan jag säga. Här är det. Åh oh, nej. Oh my. Vem vill ha det här? Nu ångrar jag att jag köpte den här. Men allt för er. Det är jävla nail stickers liksom. Okej att de var holographic men alltså nej. Nej, nej. 18. Och cute. Det här är ett naglack men fatta fin. Gud vilket sött litet ägg typ. Och jättefin färg. Den var jättebra. Oh my god. Pingvinen ligger bara här och är så jävla söt. Jag dör. 18, 19 tog vi sönder innan då. 20. Oh my. Oh my lord. Det är en liten spegel med en pingvin på. Men alltså vem, vad ska jag göra med den här lilla spegeln, snälla? Jag ser inte ens hela mitt öga i den här. Kolla här, den är så här liten. Alltså jag, om jag håller upp den så här så ser jag inte ens hela mina läppar. Jag har bitit mig själv där idag. Side note. Men alltså. Oh my god, jag hoppas ingen köper den här. Gå till Sephora och köp någonting roligt för 449 istället. Den här jävla skiten. Oj förlåt. Jag ska inte vara så negativ. Jag lovade förra året. 21. Den är här borta i hörnet. Där är det. De verkar köra hårt på maskarna. Är det en lipmask till nu då? Nej, en eye mask den här gången. Grape eye mask. Smoothing and toning. Ja, varför inte? Jag som sagt gillar verkligen maskerna ifrån Sephora. Men det finns inte så mycket mer jag kan berätta om det nu. Känner jag. För då tröttnar ni på mig. 22, det här blir nog den kortaste jag öppnat tror jag. Oj, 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 Sephora. Alltså, wow, du är ett skämt. En till sån här liten tofs. En i en lucka till. Okej. Lucka nummer 23. Ett Sephora Collection Watermelon Lip Balm. Okej. Det här lever jag dock för. Det här lever jag för. Det här tar vi. Den tar vi. I like it. Watermelon är också nice. Lucka nummer 24 är ett liquid lipstick. Cream lip stain är det. Och det är det för en pink tea. Pink tea? Det här ser ut som baby poop. Superfin. Men mer baby poop än pink tea. Tycker ni inte det? Mm. Jag tror inte att jag behöver recappa den här kalendern så himla mycket. Det gör ingenting att jag inte har en reklamlänk. För jag förväntar mig inte att någon av er köper den här. Jag rekommenderar Kix Beautys adventskalender för 495 kanske eller vad kostar den. Eller Body Shops Lilla. Eller H&M's som jag precis öppnade. Någon, inte den här. Alltså nej, nej, nej. Gud, nej.